Hur skarvar man en antennkabel? Ja, för det första behöver du då en antennkontakt som har hona och hane. Det bästa sättet att få en vattentät skarv tycker jag, det är att använda en krympslang som är limfylld. Så du måttar upp, tar en bit som täcker alla delar utav kontaktdonen. Sen finns det olika sätt att få den här krympslangen på plats. C-rättändare är inte ett att rekommendera, för då kan plasten i antennkabeln smältas. Därför tar du en varmluftspistol med vettigt gradantal och så värmer du bara. Så när du värmt runt den här så har du då en bra visuell indikering på att det hela är klart genom att du ser limmet flyta ut i bägge ändar. Så där, en vattentät antennskarv som kommer hålla i många år. Mer information om antennkablar och för att hitta rätt typ av antennkontakter, besök vår hemsida www.induo.com. Tack och hej!